Kära vänner, det är sommar. Det faller regn. Olika sorters regn. Inte minst mediala regn. Det regnar krokodiltårar när den djupa statens prestituerade apologeter försöker urskulda sin egen gärning. Det är bortom pinsamt. Vi läser en litania från Åsa Linderborg. Mediebranschen är en av de mest konkurrensutsatta och tävlingsinriktade som finns. Alla klättrar på alla. Journalister, opinionsbildare, chefer och mediehus. Det är en ständig kamp om vad först och citeras mest. Man har hela tiden ögonen på sig. Bevakande, beundrande, bedömande. Alla ska generera intäkter i en strukturomvandling som ingen ännu förstår att hantera. Alla vill bekräfta sitt existensberättigande med gröna staplar och texter som tränger igenom bruset. Alla är kicksökande, fast det ska nog vara klicksökande kanske, jag vet inte. Alla vill visa att de står för en bra sak. Alla vill vara behövda, älskade. Alla vill pumpa upp sin självkänsla. Precision är så stor, så övermäktig. Vi har kämpat och svingats upp till bylines, ett namn andra förhåller sig till. Många har högavlönade toppjobb och anpassar sig därefter. Vi är rädda att förlora det vi har. Och det ska mycket till att man vågar vända blicken mot sig själv. Vi är alla korrumperade av en massa lockelser som får oss att göra saker långt bortom våra egna ideal. Vi måste nästan ta en snyftpaus i det här hemska. Oj, stackars Åsa. Ja, kan någon överleva med heden i behåll i en sådan eländig bransch? Men det som verkligen skrämmer mig, det är att MeToo har avslöjat hela vår totala brist på civilkurage. Vi lever i en av världens starkaste demokratier. Och ändå vågar knappt någon som vill ropa stopp eller belägg. Ja, vi beter oss som förväntat. I vilken fråga det än handlar om. Vi håller inne med våra egna invändningar mot majoritetsperspektivet. För alla är rädda för mobben och alla vet att man är utbytbar. Jobbet tystar mun, ränta och amorteringar. Jag ligger lågt i den här frågan, men i nästa, då ska jag. Allt bara rullar. Ja, det inte lutar. Alla är kuggar i det här. I ett maskineri som kan ta vägen åt vilket håll som helst beroende på hur de politiska vindarna blåser. Medierna är opportunister. Vad händer om man skulle börja hänga folk av helt andra anledningar? Så som fel parti, tillhörighet eller härkomst. Den som tror att då minsann ska jag vara en av dem som säger ifrån. Den drömmer högt om sig själv. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det är måndagen den 16 augusti 2021. Och att det här, det är minsann inte det enda som händer en sån här dag. Det kan man säga. Det som händer nu däremot, det är att det blir ett måndagsmys. Ja, som många har märkt så har jag nu igen semester ifrån närvaron på Facebook. Det är fantastiskt och ja, det var ett inlägg som blev anmält av någon annan på Facebook och jag hade möjlighet att protestera. Det gjorde jag och jag fick till svar att det var så mycket sjukdomar på grund av den här covid-19 då. Så att de hade inte tid att granska det här helt enkelt. Ja, vad man nu ska säga om den saken.
Det är som det är, kort sagt. Och möjligen så har ju det att göra med vad som händer i världen i övrigt, som faktiskt tilldrar sig ett större intresse än min frånvaro från Facebook. Men det är ju ingenting som vi inte råder bot på i alla fall, eftersom vi har den här kanalen och flera andra att tillgå. Jaha, och ni ska som vanligt ha det största av tack för det ni gör. Det är oerhört viktigt, och ni ser själva hur långt fram vi ligger i den här beskrivningsprocessen eller beskrivande processen av situationen ur det geopolitiska perspektivet. Det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Stort tack för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni följer den här kanalen, givetvis. Vidare tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Jaha, det är osäkert om kontoren öppnar i höst, påstår SvD, och smittspridningen ökar igen då, vilket kan komma att försera en återgång till det normala. Ja, den här covidiotin som sådan är ju en märklig företeelse. Det har nog de flesta börjat förstå nu. Och de som inte erkänner att de förstår det nog lite grann ändå. Och ja, som sagt, det har sin grund. Det har sin grund i ekonomi. Det moderna kriget består vad det består av, och så vidare. Och vi ser konsekvenserna av den här teatern som hela tiden har varit en stingoperation, men som har varit tvungen att spelas ut för att människor ska få optiken klar för sig. Och omvärlden travar i kapp. Det är ju en dramatik det senaste dygnet här som, ja, vad ska vi säga? Själva marschanträdet mot kriget mot terrorismen tycks ha, så att säga, blivit helt om marsch, och det blir ju en hel del olika konsekvenser av det här, och vi ska ta en sväng om runt vår jord i det här sammanhanget idag, precis som vanligt. Och Facebook, som vi just pratade om, de använder sig av covidiotin naturligtvis för att stänga kontoren till 2022. Det är data och inte datum som styr, säger man då. Och i den meningen kan man väl säga att det finns ju en hel del som kommer längs den vägen. Så är det naturligtvis. Det kommer att bli stora förändringar för Facebooks vidkommande. Det kommer också bli stora förändringar för det här bolaget bakom YouTube och såna här olika obskyra verksamheter. Men det får ta den tid det tar, och det måste till den optik som krävs för att människor ska ha förståelse för varför olika saker sker. Det är en viktig sak att tänka på nu, för den här optiken, den kan bli lite märklig ibland, och svenskar har en lite obehaglig förmåga att fokusera på fel saker hela tiden och släppa överblicken och sen titta på någon liten detalj som faktiskt, även om djävulen döljer sig i detaljerna, så måste man så att säga kunna särskåda det, och då måste man också förstå att det här är någonting som tillkommer för att människor ska titta åt fel håll och missa, så att säga, den stora bilden. Det är lite bra och minnas helt enkelt. Man försöker med alla möjliga fånerier, man undersöker idrottsskor och så vidare, så där, från här förleden, här dagen då. Jaha, i Göteborg kan man ju alltid börja med, eftersom så mycket av de här sakerna med den djupa staten, eller vad vi ska kalla det för då, börjar i Göteborg en gång i tiden med de nederländska handelsmännen och grundandet av staden Göteborg som Gustav II Adolf gjorde då. Och det är ju så att man är inte ens sams om året, om det här då är 1618 eller 1621 och så vidare. Så här. Men det här är en viktig sak faktiskt, och det här kommer tillbaka nu. Och det kommer upp i så motto att kommunen har, ja, någon form av tystnadslarm här nu, och det är ett nationellt problem med Göteborgs tjänstemän och politiker. Alltså, häpnadsväckande nog helt enkelt. Mm. Tänka sig att det är så. Och ja, om det gynnar den kriminella sfären, säger man ju nu då, att de här kulturmänniskorna, den här kulturen
gör, och det är tjänstemännen och politikerna man siktar in sig på då. Och ja, det är ju möjligt att det, eller rättare sagt, det är svårt att tro att det är något annat då. Men det här är ju en gammal historia, alltså det här är ju ingenting nytt, och det sitter ju fram vidare över tiden och fram, ja, över Ostasiater, de här grejerna, och framväxten av de familjer som så att säga har utgjort ryggraden i det här under då Investor, eller kanske ja, en bit fram då på 1800-talet även parallellt då. Men sen gick det som det gick när telefonerna kom in i matchen. Då blev det inte mycket kvar att diskutera om, som vanligt alltså, även på global skala. Vi har ju tagit upp det här några gånger nu, och ni börjar förstå det här jätteingående, och det är jättebra. Apple tvingas betala $300 miljoner i en patentstrid, och det är naturligtvis gamla vanliga, det är immaterialrätten, och det här är en svensk paradgren, och naturligtvis resten av omvärlden är sådär måttligt intresserade av att sitta och betala licensavgifter hela tiden för olika tankar som någon har tagit patent på. Det är ju naturligtvis lite så. Och Apple är ju ett av de bolag som betalar till Ericsson då. Och ja, vad ska vi säga om det? Det är naturligtvis dags att göra slut på de här dumheterna. Och man har då en, den här stämningen gällde ett företag som heter Optis kring trådlösa nätverk. Och ja, Apple säger i ett uttalande att Optis inte tillverkar någonting, utan ja, deras affärsmodell går ut på att stämma bolag med hjälp av patent som de har samlat på sig. Alltså man kan ju inte ha den där verksamheten liggande direkt i Ericsson till exempel, eller ABB eller motsvarande. Utan man har så att säga bolag som bara pysslar med de här immaterialrättsliga tvisterna. Och det kan man ju tycka verkar ju väldigt produktivt helt enkelt. Eller kanske inte så mycket. Ja, vad ska vi säga nu då? Kent Werne är i farten igen alltså. Och det är väl svårt att, ja, vi ska säga, tro att han gör det där av något annat skäl än dra uppmärksamhet till själva konflikten då, eller vad jag ska kalla det för, som han tycker vi upplever. Det är ju inte så att man tar, i varje fall inte jag, tar Kent Werne på något större allvar, eftersom han har då en väldig förbläs för att prata i de här sakerna bara gällande min person då, utan det är ju nästan aldrig sakfrågorna eller argument i sak det handlar om, utan det är ju liksom, det är ju person. Han gör sig ju då till tolk för det här med att han kan då uppleva andra människors känslor. Han kan förstå hur andra människor tänker och såna här grejer. Och jag är ju inte övertygad om att, så att säga, Kent Werners psykoanalys, den kanske är väldigt stark och stor och bra och sådär. Det vet ju inte jag naturligtvis, men jag känner inte igen mig riktigt i hans beskrivningar, och det är säkert många andra som gör den bedömningen som jag gör, att Kent, ja, han är lite snett på bollen helt enkelt, och han gör nog egentligen inte det här särskilt frivilligt heller. Han är nog mest under någon form av tvångsmedel i den delen. Och ja, som sagt, men det drar ju mycket ljus till det vi håller på med, och det ska vi ju vara tacksamma för naturligtvis i det här. Och det är ju bra att folk får koll på vad vi håller på med och förstår det. Och många behöver förstå mycket mer i den här befolkningen, men det går jättebra. Det är jättebra jobbat helt enkelt nu. Det är roligt och få med om det här, och det är fantastiskt att se framförallt. Jaha, och i september då tycker Danmark till exempel att då skiter de i alla de här coronarestriktionerna. Det här går ju lite olika bud om man ska vara lite försiktig, och ja, logiken är lite inkonsistent i det här från de, så att säga, de myndigheter som ska hålla koll på det. Det är lite ojämn logisk standard, om vi säger så. Jaha, och Sverige står ju där vi står naturligtvis. Och det är ju krokodiltårar bara flödar nu alltså. Det är ju inte bara Åsa Linderborg. Det kommer mycket mer i samma riktning. Jaha, och i USA så tycker man att det här är fruktansvärt då.
med de här människorna som inte vill ha lockdown. De är ju liksom, de är fruktansvärda och ja, det är extremister och terrorister helt enkelt. Och det måste man tänka på nu. Så de som tycker att det här verkar tokigt och som tycker att den djupa staten faktiskt bedriver en rätt så oseriös verksamhet i förhållande till befolkningen, utan snarare driver en verksamhet som förefaller gynna ett fåtal för att de ska bli allt mer rika och allt färre och allt fler ska bli allt mer fattiga. Och det tror jag är en sak som, ja, det är rätt klart nu, va. Och därför så går det ju mycket snabbare nu när vi är många fler som faktiskt förstår det här. Och att behöva sitta då och titta på de här olika nödsändningarna, höll jag på att säga. Men alternativmedia då, som ja, så att säga, med en dåres envishet klamrar sig fast vid, så att säga, inrikespolitiska petitesser. Det är ju speciellt alltså. Det verkar ju som några inte tänker, så att säga, revidera sin verklighetsuppfattning i de här frågorna. Hur mycket bevis och belägg de än får för det ena eller andra. De tänker hålla grundstumt, och det kan man säga så här, det är inget bra tecken. Det är det inte. Det är ett dåligt tecken på moralisk hållning. Det blir ett minnesvärt jubileum givetvis. 9/11, det kommer det ju såklart att bli. Och då ska ju USA vara ute ur Afghanistan. Men vi återkommer till Afghanistan i det här. Och det här kriget mot terrorismen, alltså ett abstrakt substantiv. Det går aldrig att vinna, aldrig någonsin. Men det går uppenbarligen att underblåsa för att hålla igång det kan man säga. Och det har man gjort. Det har man gjort. Tro inget annat. Och det är därför vi ser den utveckling som vi ser framför oss idag spela ut sig. Sverigedemokraterna är en del av den djupa staten, har några kommit på. Och det är väl kanske inte så svårt. Vi är på riktigt, skriver Jimmy Åkesson på ett plakat, eller han har det på ett plakat när han framträder en gång. Och redan där så måste man faktiskt tänka sig att inte låta argumenten tala i sak i olika frågor, utan istället peka finger. Att inte klargöra de sakliga grunderna till problems uppkomst ur det större perspektivet. Utan bara säga att det är liksom, ja, det är några bybor i bergen någonstans som får för sig att sticka ut och resa för att de har hört att det är så mycket bidrag i Sverige. Det är, så att säga, att göra det hela lite för enkelt för sig själv helt enkelt. Så är det inte. Det finns inget sånt. Det skulle väl möjligen finnas någon liten enstaka promilla av alla människor som det här handlar om, som skulle möjligen, men nej. Det här är metodiskt, strategiskt planerat och ingenting annat. Det måste man förstå idag. Och ja, det är ju inte så att Sverigedemokraterna har kritiserat den globalistfamilj vi har här i Sverige, som faktiskt står för en inte alls obetydlig andel av de stora kontroverser som vi ser spela ut sig geopolitiskt idag. Det är ju faktiskt, och de glömmer ju den på något vis, och då är de ändå, som de säger, nationalister. Vad fint. Vad fint, men de glömmer den detaljen. Ja. Men så kan det väl vara, så kan det väl vara. Ja, och ja, som sagt, det är ju inte riktigt någonting som bär trovärdighetens prägel i någon stor omfattning i alla fall. Jaha, och i de här sammanhangen så rasar ju politikerna efter Högsta domstolens beslut om att den här våldtäktsdömde mannen som fick 840 000 kronor i skadestånd. Ja, vad ska man säga? Det finns ju naturligtvis andra vinklar på den här frågan. Och en av de vinklarna är, hur är det möjligt i ett rättssystem att det går till på det här viset? Med avseende på att svensk skadeståndsrätt inte precis dömer ut i runda slänga miljonbelopp till höger och vänster.
Så är det ju. Och ja, är det kanske ägnat att väcka en tanke i en lite annan riktning än vad man skriver om nu här. Att politiker rasar efter HDs beslut rent oanständigt, och där har man då det stora moraliska föredömet och själsliga giganten Ulf Kristersson på bild, som alla känner till är ett riktigt moraliskt föredöme. Eller kanske inte så jävla mycket alls. Nej. Kan man mena någonting annat? Det gör man såklart. Svensk insatschef om fallna städer i Afghanistan. Det är ju inte så där alldeles klart att det betyder någon stor kontroll och så vidare. Men i de här saken så får man nog nästan kalla de här uttalandena som kommer till exempel från svensk politiserad militär för en ren partsinlaga. Det här har ju aldrig någonsin handlat om civilbefolkningens bästa i Afghanistan. Så är det ju inte. Det har ju i första hand handlat om narkotikatrafficking, narkotikahandel, narkodollarn, som inte får falla, för då blir det oerhörda påfrestningar på dollarvalutan. De här svarta pengarna som går åt för att, så att säga, smörja ekonomin i övrigt, de kommer att försvinna till stora delar. Och det går fan inte för sig, helt enkelt. Och någonstans så är det uppenbart att talibanerna har förstått det här för väldigt, väldigt länge sedan. Och att det här har varit planerat väldigt länge. Det här som sker nu när talibanerna tar över det här och USA lämnar. Det är liksom någonting som har legat i pipen väldigt länge. Och jag tror väl att de flesta som tittar och hänger med i de här frågorna börjar få en liten bild om vad det här är för någonting. Och det finns på Netflix en rätt så föredömlig serie som handlar om det här faktiskt. Och ja, och det finns ett avsnitt speciellt som heter Drone Queen, så det kan man tänka på lite grann. Och så kan man tänka på Gina Haspel i de här sammanhangen och de här black sitesen då, de här fängelserna som finns lite överallt, som inte finns alltså, men finns. Och när man en gång hamnar i ett sånt, så är det ju inte direkt bara att ringa folkbokföringen och fråga vad vederbörande håller hus. Det är ju så att säga som det är, och naturligtvis är ju arbetarskyddet också som det är. Alltså man kan inte bete sig hur som helst som anställd där och tro att man kan gå till fack och gnälla när man jobbar på ett sånt ställe. Det går inte heller. Alltså det kan vara lite bister miljö, skulle man kunna tänka sig, utan att överdriva. Och vi har ju så att säga en viss erfarenhet i Sverige från att, så att säga, samarbeta med CIA i de frågorna. Vi minns det här med Bromma till exempel, och de här egyptierna, och i samband med Anna Lind och det här. Och det här är ju någonting som faktiskt har varit på tapeten rätt länge. Och som vi sagt tidigare, det här är ju någonting som måste rimligtvis gå, eller vi vet ju att det är så, men det måste rimligtvis gå bak till en period som sträcker sig långt innan Donald Trump blir president. Han ska ju bara, så att säga, fylla sin roll under den period han då ska vara president, och sen så är det ytterligare saker som ska vidtas och ske i en viss given ordning för att nå de här opinionsbildningsmässiga effekterna, eftersom samhället faktiskt bara kan förändras om individen förändras och utvecklas. Och det är liksom hela grejen i det här. Det hjälper inte att sitta och skräna som Jimmy Åkesson över att han vill ha makten. Han har ju inte en aning om vad han ska göra med den. Och om man har en aning om det, så borde han väl rimligtvis tala om det. Och måste han ju också adressera problemen till varför han väljer att göra som han gör. Och det gör han alltså inte. Och redan där är det ju, så att säga, färdigdiskuterat om vad det där är för någonting. Det går ju inte. Och eftersom det handlar om att det är så underifrån det här ska växa. Ja, då måste ju upplysningen börja nerifrån. Och växa uppåt, så att säga. De som i alla fall går före och leder i det här. Sen kanske inte de är ett skit intresserade av att hålla på med det där på det viset. Och, ja, vad man nu ska säga. Men det måste ju bli helt annorlunda i vart fall. Så mycket helt säkert. Ja, vi har en del att ta i, som vi har sagt. Och det finns lite olika, så att säga, konstnärer eller musikanter och så vidare som gör lite olika grejer. Och det finns lite sådana här, ja,
vad ska vi säga, kvartetten Deo till exempel, som skriver små låtar om svenska hyckleriets marsch till exempel, och ja, lånekarusellen och så vidare och det här. Och så det är ju liksom inget nytt på det viset, men det går ju som sagt inte att uttrycka i klartext, och ibland blir det lite för mycket klartext, och ibland så tycker då till exempel Facebook, även om det råkar vara så att det befinner sig i en situation där det betalar licensavgifter till Ericsson. Så ja. Och att man har två olika utredningar i USA i den här saken, det är ju, beror ju på att man så att säga, man släpper inte ifrån sig några trumfkort i onödan. Så är det. Och det kommer att bli vad det ska. Helt jävla säkert. Ja, Conny, han har naturligtvis bitit märke i Kent. Och ja, det är ju sådär liksom att Kent, han vet ju hur andras bild av världen ser ut, lika bra som sin egen i alla fall, helt säker och så vidare. Och det här går ju bryta ner i så här små, så att säga, snäva perspektiv i många, många, många så här. Och då, Kent, han är ju liksom, ja, inte marknadsgycklare ens, det är liksom billigt. Om man säger, översätter då det som Åsa Linderborg gör, så kan man väl nästan anta att, men Kent, han är väl liksom, han är väl grabben som skriver om Comilfo, va? Alltså det som är mainstream, huvudmassans, det är väl, han är väl en formgivare där nästan, va? Och ja, vad ska vi säga, det är ju liksom riktigt bistert klimat här nu, och det står väl inte på innan krokodiltårarna faller på Kent också, därför att här förleden, så om den här dagen då, så kom det ju dessutom då en liten artikel från Johan Hakelius, och det kommer vi tillbaka till, och det där är något helt fantastiskt konstigt. I USA så kan man ju konstatera då att man börjar kräma in sig lite, eller vrida in sig lite grann på det här med Epstein nu, och ja, bland annat är det här åtalet mot prins Andrew och Epsteins gamla anställda som har installerat telekomutrustning där i 6 år, är villig att vittna, och möjligtvis kan ju han någonting om telekominfrastruktur och så att säga telekominfrastrukturkontroll i de sammanhangen också. Och eftersom vi vet då i de här sammanhangen att det där är ju ingenting för så att säga blodstrikade pedofiler på det sättet. Det här är hållhaksbusiness alltså. Och det ska inte komma in någon skit i jävla lantis där och lägga sig i de här frågorna. För det här handlar om hållhakar på hög nivå som gör att man kan så att säga exekvera olika förlopp som inte hade varit möjliga att exekvera om det inte rådde en rätt utbredd korruption även på djupet. Och det är ju en bra sak att komma ihåg när man tänker inte minst på den här grejen som håller på att rullas upp med Göteborg. Och vi minns väl alla egentligen de här prylarna med de här goa gubbarna, och det byggdes massa kåkar och det renoverades och renoverades ändå inte, och det såldes bergrum för olja, och det har ju varit en rätt så omfattande sån verksamhet, och det kan man väl nästan utgå ifrån att den dök inte upp riktigt på senare år heller, alltså det gjorde den inte. Det har nog varit så rätt så länge, och är man lite noggrann i det här och tittar efter historiskt sett, så kan man ju se att det går ju faktiskt, det går ju bak ända till stormaktstiden, fantastiskt. Så är vi där igen alltså. Och så kommer det ju förbli för oss svenskar att titta och begrunda och se att ja, det var väl inte så där vidare. Den här Johan Hakelius som annars brukar återfinnas i andra medier än i Expressen skriver alltså på en ledarsida någonting som är rätt så anmärkningsvärt för att vara i svenska sammanhang, kan vi väl säga, utan att ja, det är lite udda helt enkelt. Politikerna vågar inte leda och medborgarna har slutat tänka, skriver han. Det var ju konstigt. Och man kan ju tycka att nu måste ju få fler se vad den här ordningen för vad den är då. Och
Och ja, Hakelius skriver då till exempel så här att som vanligt är det ytterkanterna som får press. Det skrivs om konspirationsstollar och vaccinhatare dagligen. Men här i mitten där vi befinner oss finns politiker som inte vågar fatta beslut och medborgare som har slutat tänka. Och det är klart att om det nu är en jävla utbredd och institutionaliserad korruption så blir ju så att säga handlingsfriheten när det gäller att fatta beslut, den blir ju lite begränsad. För har man inte helt så att säga rena kalsonger själv då i det här, då är det ju liksom stor risk att de blir skitig om benen, va? Så, när de dras ner. Eller avslöjar att man har skitiga ben i alla fall. Och ja, är inte det här värre då att medborgarna skulle tänka? Ja, det är åtminstone möjligt att åka hit. När vi släpps in i USA nästa gång, det vet ingen. Det är inte svårt att lista ut vad det här handlar om. Ja, inte om att europeer allmänhet är smitthärdar av oamerikanska mått. Inte, åtminstone inte främst. Ja, om amerikanernas hygienångest, den som får dem att döda sin ost, klorera dörrhandtag och spola underlivet i tid och åt. Det handlar om politik, alltså det här. Ja. Någon stackars jävel kom ju insjukna smittad av en europé på besök och efter att inreserestriktionerna lyfts, gissa om det kommer att utgrävas politiskt ansvar då. Och det är ju som vi har sagt under en rätt så lång tid nu att det här handlar ju faktiskt om några saker, några storheter som måste bort som så att säga verka för den här geopolitiska agendans genomförande alltså. Och det är ju till exempel NATO, det är till exempel EU, det är till exempel Israel i sin nuvarande tappning. Det är framförallt investors globala inflytande. Och det kan man ju säga att investors roll i de här sammanhangen, den är ju och har framförallt inte varit särskilt obetydlig. Så. Det är hela grejen. Och när det står uttryckt så här i våra riktiga hormedier, då måste man förstå att nu håller någonting på att ske. Och det här är ingenting som, precis som Åsa Lindberg, det här är ju ingen nyhet, hon vet ju om det här. Men man klär ju naturligtvis om det lite grann så där för att malla in. Och det är egentligen synd om Åsa som har varit tvungen att ställa upp på det här. Det är snudd på synd om Johan Hakelius också. Men de får väl ta varann i hand antar jag då. Ja, och hålla varann sällskap i ensamheten. Det är väl så. Alla andra som har drabbats av det här jävla intellektuella kvacksalveriet, de kommer naturligtvis att vilja ta ut ett rätt så kraftigt avstånd till de här människorna. Det finns andra människor som är mer förtjänta av att få hjälp framåt. Och de här har, ta med fan, inte gjort någonting gott i så motto. Kina, de deklarerar att de är olympiska spelens vinnare eftersom de förändrar medaljräkningen lite genom att påstå att de här länderna ingår i Kina. Och man får väl nästan vara lite så, journalistiskt svensk. Så när man... Om man missar det här med att idrott och politik exponeras som en sällsynt löjlig kombination. Och det är väl själva poängen i det här, kan man säga. Och vi har ju sagt det så många gånger nu att idrott och politik, så där kanske, politiserad militär. Ja, politiserad rättsväsende, yay! En politiserad polis. Det är bra. Ja, nej men ni förstår ju det här. Och det blir ju lite dumt allting när det är på det här viset. Och dessutom är hela den politiska kulissen en ren chimär, en bluff. Ett luftslott. Ingenting. Och ja, vilka är det som sköter opinionsbildningen? Det är medierna. Där förklarar både Hakelius och Lindeborg att ja, det är vad det är och ingenting annat. Och korruptionen, den sitter i väggarna
i Göteborg. Inte bara i tapeterna. Ja, och det kommer att bli klarlagt. Tro inget annat. Jaha, och man går så långt i Omni att man tar upp en man som har levt i 18 år utan pengar. Och han tycker att den här typen av pengar är någonting för jävligt och det skapar ondska. Och det kan man ju faktiskt säga att det gör. Ja, det går ju ut på att allt färre ska bli allt mer förmögna på allt med fler människors bekostnad. Och det är kanske inte så där helt tillrådligt när det här börjar handla om den fysiska organiska individens överlevnad. Då blir det där lite dumt helt enkelt. Ja, Röda Korset förbereder katastrofinsats till Haiti. Och det där är väl någonting som man nästan kan säga är öppet mål för optiken. Det är ju så. Det är ingen som har missat Clinton Foundations förehavanden där. Det är ingen som har missat Investors närvaro och så vidare. Det är ingen som har missat det här med barntraffingen och så vidare. Det har varit ett, och de här välgörenhetsorganisationerna som Röda Korset. Väldigt, väldigt många ser det här nu för vad det är. Det finns Röda Korsets chefer i Parti och Minut som har varit mindre moraliskt högstående alltså. Och det tror jag faktiskt de flesta fortfarande kommer ihåg. Ja, och vad ska vi säga då? Välkommen till Nazi-Tyskland tar en borgmästare i Sydney bort som tweet. Det var inte så bra kanske. Och får vi nästan säga att det är ett också målande exempel. Det får vi nästan tillstå. Det går ut på att göra optiken klar. Och det är vad som sker i det här nu. Vi har en oändlig mängd med exempel nu varje dag. I Expressen mal man vidare då och riva upp pandemilagen. Den är inte moraliskt försvarbar, säger då två unga, raska, pigga moderater. Och 9 månader är mer än nog. Tillfälligheten måste sluta den sista september. Och pandemilagen innebär i sig själv inskränkningar som inte är moraliskt försvarbara. Det blir än mer problematiskt givet att regeringar världen över, oavsett färg, gång på gång visat sig vara illa skickade att hantera den sortens maktbefogenheter. Ja, nu handlar det väl kanske snarare om att så att säga lägga bollen i knät på tjänstemän som inte har något tjänstemannaansvar. Det är ju så att säga den enklare vägen i det här sammanhanget för svenskt vidkommande i vart fall. Och det kommer ju liksom inte komma någon ansvarsutkrävande i så motto på grund av det heller. Och det måste så att säga i sin tur ske när man har så att säga en annan lagstiftning i de här sammanhangen. Och det ska väl inte vara någon preskriptionstid på det här egentligen. Så det blir som sagt, det är svårt att få till någon form av straffrättslig påföljd när lagen inte existerade så att säga i den meningen. Det måste bli någon internationell historia då möjligen. Där kommer vi in på Ryssland då, som har satt sin lag över internationell rätt av det skälet faktiskt. Och det här är ju korrumperat på global nivå och det är inte mycket att förvänta sig av det internationella rättssystemet i den meningen heller. Nürnberg var en ren jävla fars som alla förstår, där man så att säga backade undan och sa att nej, vi måste dra ett streck någonstans. Och det strecket gick vid den punkt där det amerikanska etablissemanget hade åkt ut med badvattnet tillsammans med investorintressena. Om man hade försökt lagföra dem där. Det gick inte. Bröderna Dahl satt alldeles för djupt i det här. Och en rad andra amerikanska ledande företrädare också. I Ryssland hade man en annan idé om det här med hur kungamakten skulle bedrivas. Eller rättare sagt, tsaren hade i alla fall en annan idé. Och man kan väl säga att i slutet på
1800-talet här så var det ju så att han hade ju egentligen, de hade sitt apanage så att säga. Och det skulle liksom räcka till allting det skulle räcka till. Och det här, vad hade man då för att det inte skulle gå och korrumpera tsaren på något sätt? Och det kanske man ska tänka på. Varför egentligen den här schismen med tsar-Ryssland uppstod och vilka intressen som låg bakom det här då, om man säger att de främst tog sig uttryck då vid rysk-japanska kriget och upptakten till det och finansieringen av det där kriget och den här Takahashi då som var finansminister och hur han skaffade finansiering då i USA och kretsarna kring Morgan-intressena och så vidare och naturligtvis med benäget bistånd då av investorsfären i de här sammanhangen. Och 1907 var ju så att säga det Västerlands första diplomat på plats och han hade ju ett välkänt efternamn i de sammanhangen och han hette Gustav Oscar i förnamn. Så var det ju med det. Det kommer vi ju faktiskt ihåg. Och just det här med tsaren och vad egentligen viljan var i det här. Det kan man ju fundera på i de här sammanhangen. Den offentliga historiebeskrivningen är ju vad den är. Det är ju uppenbart. Men hur fan var det egentligen alltså? Hur var det egentligen? Ja. I USA, för det är ju fram och tillbaka det här, så har Judge Jeanine Pirro gått ut och tyckt till i de här sammanhangen, eller tyckt till och tyckt till ska vi väl kanske inte säga så mycket. Det är väl snarare så att hon går ut och säger att de här revisionerna av delstaterna kommer ta vid nu. Det har gått för långt. De kan inte säga nej och det får vi hoppas på att det blir så vi slipper det här med en militär öppen intervention eftersom det kommer få många människor på fötter med helt fel inställning till tillvaron i ett samhälle. Det är säkert. Durham är på gång och det kommer en utredning här och den bygger naturligtvis på någonting som gör att den är lämplig att komma ut med nu. Och då får man väl nästan utgå ifrån att den kommer ha ett samband med det här valfusket. Så är det också. Därför kommer den. Det här måste så att säga gå i takt hela tiden och det måste skapa en optik som gör det perspektivet kompatibelt med närliggande så att man kan korstabulera och så vidare. Det är liksom själva prylen. Och Hunter Bidens laptop, den kommer också nu. Nu är det läge, inte läge tidigare alltså, av samma anledningar. Det är samma anledningar bakom Hillary Clintons e-mails. Det är samma anledningar med Anthony Weiners laptop. Och ja, det är så att Donald J. Trump, han kommer också in i rampljuset i en eller annan form igen. Så är det också. Och det kommer en full deklassificering, alltså avklassificering av en massa tidigare hemligstämplade uppgifter nu inom kort. Och det kommer att bli dramatiskt den här veckan. Mer än förra veckan och mindre än nästa vecka. Nu kommer det rulla dit det lutar med en allt snabbare hastighet. Det tycks vara ett ständigt tema som återkommer faktiskt. Och ja, vad är det? Någon har väl sagt det kanske vid något jävla enstaka tillfälle nu tycker jag. Ja, det är rätt mycket kvitto på den saken nu för tiden skulle man väl kunna säga. Det kommer en rolig grej, eller anmärkningsvärd grej kan man säga så här. Att USA skickar tillbaka 5000 soldater till Afghanistan. Och en del kommentarer på det, det är väl, vad ska vi säga? Ja, de hade kanske gjort sig med fördel, alltså att man inte hade låtit fingrarna löpa över tangentbordet innan tanken lika mycket. Och vad är det där för någonting egentligen? Vad ska jag vara bra för? Varför gör man så? Jo,
det här, när man gör så där en urdragning, så är det som så att då lastar man ju så mycket man kan i ordna, under ordna form. Men man har ju liksom, man gör det, har man ju så att säga vapensystem och annat, det har man ju så att säga, ja, det är ju nerpackat då, eller man säger. Och då är det ju inte så där jävla tillrådligt och liksom vistas i miljö där det finns fientlig trupp eller fientlig truppnärvaro i vart fall. Det blir ju lätt lite stökigt då, alltså. Och från andra sidan kan man ju se sig, det måste ju vara ju aspraktiskt att de lastar in då alla människor och all materiel i flygplan. Och de där kan man skjuta ner hur som helst. Det finns liksom inga försvarsenheter som skyddar de här. Och det här är ju liksom ett evigt dilemma. Och sen utöver det, så att säga, den situationen, så har man ju det lilla problemet då att man vet ju faktiskt inte riktigt hur mycket folk som är, så att säga, närvarande i regionen för den djupa statens räkning. Det finns ju liksom ingen lönelista, och de lönelister som finns då, eller om vi ska kalla det för de, så att säga, informationer som finns, de är ju så att säga väl förvarade, kanske på ambassaden och sådana ställen, kan ju vara så, eller sådana safe houses och så vidare. Och det är ju någonstans så här att när det spricker så mycket som det har gjort nu, då kan man ju kallt räkna med att allt underrättelsetjänstarbete som, ja, fram eller bak till då att, så att säga, kriget mot terrorismen inleddes, det är ju liksom ogjort nu. Och det här var ju någonting som man gjorde ju inte, den här kriget mot terrorismen, det hittar man ju inte på dagen innan heller naturligtvis. Då hade man ju, när man så att säga klev in i Afghanistan där, då var det ju givetvis så att man hade, så att säga, etablerat nätverk i Afghanistan och så vidare i de här sammanhangen. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju, har ju funnits FN-närvaro i det där rätt länge. Och ja, som sagt, vem har gjort vad med vilket syfte och varför? Nu hur som helst så måste man skicka dit folk, och det är ju också så att varför ta ur allting på en gång och så att säga inte ha säkra urdragningen då med befintlig personal? Ja, då kan man ju tänka sig, man måste väl nästan ställa sig frågan, men hur vet man vilka av den egna personalen som inte kör för den djupa staten och har några procent på narkotikahantering? Hur vet man det liksom? Det går ju inte att lita på en jävel liksom i det här. Du måste ju få ett trendbrott i den meningen. Eftersom du vet vilka du kan lita på i, det, i så mått. Och det här är ju någonting som pågår nu. Och det är det vi ser framför oss spela ut sig. Och någonstans i det så kommer det ju gå som det ska. Och som sagt, vi kliver ett steg tillbaka till Göteborg. Och Ostindiefararens avgång skjuts upp, skeppet skadat. Historiens vingslag där alltså. Det är något rå där på masten. Det är sådana tvärslåar som går då. Så kan man, ja, man kan kliva på dem där. Och så finns det sådana här pärter då som man står på. Det är som en vajer kan man säga. Sådär. Och då är det en sån här, ja, ett rå som har blivit jättedåligt tydligen, och det är ju väldigt konstigt alltså. Man skulle ju kunna tänka sig att sådana där rån då, i alla fall i förekommande fall, är byggda för att klara viss belastning från seglet alltså, och det drag som är i ett segel på en så stor båt, det är ofta större än vad många människor kan föreställa sig då. Men det hade ruttnat tydligen, det får man ju säga var en sällsynt otur med virkesvalet. Så då, eller hur vi nu ska tolka det där. Faktiskt. Ja, speciellt i det alla fall. Och den skulle, ja, gå från kaj igår då och göra provturer då inför den här Asienresan. Och det här är ju ett spektakel utan dess like. Det är ju en knarkhandlarbåt av inte tidigare skådad omfattning i det här landets historia, så vet jag. Bedömer i alla fall. Och den här låg en gång i tiden, någon, fan vet jag vad det kan ha varit, kanske 2010 eller 98 eller någonstans. Ja, jag kommer inte ihåg exakt. Men då var hon på Gotland, på Almedalen faktiskt, och låg där. Och ja, jag tyckte att det där var ju liksom ingen höjdare. Och ja,
Jag gick ombord på den här båten och frågade hur egentligen är det här egentligen med den här båten? Var inte det här en sån här båt som smugglade narkotika, kistor med opium? Jag har precis för mig att det är det opiumkrigen handlar om. Vad har ni för er? Har ni ingen inställning till det här? Tycker ni det här var bra? Droga ner Kina? Var det en bra grej tycker ni? Ja, men de hade liksom ingen koll på det där. Men, och samma sak idag, va? Det är en fin sak det här. Det är liksom inget monument över ett jävligt dåligt beteende helt enkelt. Det är det inte, utan det är något fint, det är något bra. Det är någonting vi ska vara stolta över. Men så i helvete vi ska. Vi vet ju inte ens att, har de gått med slavar också? Är det också någonting bra kanske? Eller? Nej, den där skulle ligga i Sundsvalls hamn helt enkelt. Som ett varnande exempel för intellektuellt övermod hos en befolkning. Detta för att i Norrland har vi ett Indien och en av kärnstäderna i det här sammanhanget det är Sundsvall, grundad av Axel Oxenstierna. Det här är en riktig jävla axelbåt alltså. Faktiskt. Det där är ett elände. Och om Sverige ska bli någonting annat än en skock vilseledda muppar som ja, en befolkning som inte tänker, som Johan Hakelius säger. Ja, då vill det väl till att vi känner till vår historia åtminstone. Och tar den för vad den är. Och om det nu är så in i helvete med korruption i Göteborg så det råder en tystnadskultur. Ja, då undrar ju vi, vad innebär egentligen Stockholmsbyråkratin då? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Mm. Ja, det var inte så att Göteborg tillkom utan stockholmskt medgivande. Så mycket kan vi väl säga, helt säkert. Viktiga dokument blir inte arkiverade i Norge i samband med den här covidiotin. Tänka sig, hur kan det komma sig? Är det någon form av, så att säga, verifikat man vill undvika då i så fall kanske? Kan det vara så alltså? Givetvis så är det bara otur och slarv och lite sådär som Åsa Linderborg skyller på 34 000 miljoner liksom fladdriga ursäkter och hit och dit som inte har någonting med någonting att göra. Va? Men i alla fall, det skulle kunna vara så att det finns inasillade människor eller egennyttiga människor inblandade i den här hanteringen. Det kan ju vara så. Faktiskt. Och det ska man faktiskt inte bara strunta i. Nej, men så kan det inte vara. Då skulle någon... Nej, så är det inte. Man måste tänka efter. Man måste kontrollera. Tillit. Visst, det är väl bra. Förtroende är bra. Men kontroll är bra mycket bättre. Och är det ingenting så är det ju ingenting. Då spelar det väl ingen roll. Är det schysst så är det schysst. Men är det inte schysst, då är det jävligt mycket bättre med kontroll än med förtroende. Så är det också. Jättesäkert. För att inte säga helt jävla sådant. Jaha, dramatiskt skifte väntar. Cementbolag under hårt tryck. Ja, det kan man ju säga. Om inte annat kan man ju säga att Cementa faller på eget grepp. Och vi kan väl säga att den här betongkartellen i Europa, den är på gång att haverera och så måste det bli naturligtvis. Och det här kommer man naturligtvis kunna göra under förespegling av att det här är ju en klimatfråga. Sen kan man vidare säga så att hela den här jävla klimatfrågan håller på att vändas upp i ljuset av verkligheten och det är väl inte så där skitmånga längre som tycker att agronomen eller lantbrukare Rockström är jättemycket professor i klimatologi eller vad vi ska kalla det för. Det är ju lite som det är det här alltså. Och ja, så är det ju på hela taget. Och det man i den meningen kan tycka är bedrövligt. Och det är ju det här med, och det gör ju naturligtvis den här akademiska sidan, den gör ju naturligtvis något tappert försök då, och får det att framstå som att det finns faktiskt bra. Nej. Nej, kan man inte påstå.
Det kan inte liksom vara först nu de upptäcker att det är så här. Det kan inte vara så. De måste ha upptäckt det här för så jävla länge sedan så det liknar ingenting. Och i så mått då, så kan man väl göra den översättningen som Åsa Lindeborg tar upp också. Det här med att de vågar inte säga någonting. De tänker på sina egna så att säga, ekonomiska intressen främst. Men nu när de ser att det här kommer käka upp deras ekonomiska intressen också. Så. Ja. Då kan de säga någonting. Men det är ta med fan inte värt särskilt mycket då. Det är det inte. Det är ingenting som gynnar samhället på lång sikt. Faktiskt. De är inte beredda att offra ett skit. Det är bara så. Ja, och varför skapar talibanerna oro världen över? Det kan man ju undra. Och ja, en sak som vi undrar, det är naturligtvis om det nu är en sunnisekteristisk extremistform som de här talibanerna bedriver. De här är ju dessutom kopplade då till Muslimska brödraskapet. De köpte vapen av Khashoggi-familjen och Hariri-familjen i Libanon, och Khashoggi är ju som bekant död och ja, på turkiska ambassaden eller turkiska konsulatet där. Och det här är ju liksom lite udda prylar det här. Det är det ju. Det är lite udda prylar. Men om man nu tänker efter så här, när man skapade då Saudiarabien då med det här, grundat på det här, ja, arabiska revolten då, eller vad man ska kalla den för då, den 1916 då, för att skapa Saudiarabien. Så ja, och så blev då Wahhab-familjen då blev ju den ideologiska ledningen för den här wahhabismen då, och sen så blev ju då familjen Saud, de blev ju då den styrande delen över de här så här muslimska, ja, vad ska vi säga, symbolplatserna då. Och de har ju liksom rätt så mycket inflytande ideologiskt i de här sammanhangen. Och hur kommer det sig egentligen att inte Saudiarabien har så intervenerat i saken en enda gång, inte gjort någonting alltså? Hur kommer det sig? Ja, tidigare kan man ju lätt säga så här, innan MBS så kan man ju säga så här att då var ju Saudi Ericsson vad det var alltså i Saudiarabien. Det blev ju lite annat efter den här lilla interventionen med ja, Ritz Carlton i Riyadh då, ja, 400 stycken låstes in där då i rätt så lång tid också dessutom. Men nu är det väl så att mycket av de här talibanfinansieringarna och sådana här grejer, det har ju ändå kommit från Saudiarabien och den djupa staten i Saudiarabien givetvis. Så är det ju. Och vapenhandlarna har ju varit om de har varit, i den mån då inte USA har gjort som de har gjort nu, det vill säga lämna saker vind för våg. Ja. Och det är ju också ett belysande exempel på hur det här egentligen har gått till. Det har ju liksom skett med uppsåt i det här. Men, och naturligtvis när talibanerna åker då genom städer i Afghanistan med de här nyförvärvade Humvee-bilarna då, alltså stridsfordonen. Ja. Men man skulle ju kunna vara så här, om det här var planerat, då skulle vi nog inte någon av oss sätta tassarna i ett sånt där fordon. Den som är så jävla korkad så han låter bli att sätta försåt i dem där. Eller. Just därför kanske. Det är liksom överenskommet på något vis det här. Mm. Så kan det vara. Och drönarna har man väl inte plockat ner ändå så vitt det går att förstå. De är ju där. De flyger och flyger och flyger och flyger. Och spanar och spanar och spanar. Mm. Det här har varit i säck innan det kom på sig väldigt länge. Och det måste vara så. Det här går inte på en liten kvart. Det går inte att bara
gripa och, eller vad säger de? Arrestera, säger de. De är arresterade och dödade. Det är lite mer komplicerat än så faktiskt. Det är något fler perspektiv och nyanser på varenda fråga. Det måste liksom... Ja, men om vi säger att Hillary Clinton är avrättad då enligt arresteringsbejakarna. Ja, men hur blir det då med hela den här frågan med underrättelsetjänsterna och Bill Clinton och utpressning och vilka utpressat det var? Vilka politiska påtryckningar kunde användas mot till exempel amerikanska presidenten innan olika, när han tog bort till exempel Glass-Steagall-akten då, den som Theodore Roosevelt införde 33 där för att se till att man inte kunde blanda affärsbanking och privatbanking. Och så säga, det vill säga den här finansiella sektorn då, eller skuggbanksystemet hade aldrig kunnat komma till stånd med mindre att man tog bort det där. Var det påtryckningen någonstans då? Vi vet ju i alla fall att George Soros attack mot kronan och attack mot pundet och för att kronan skulle släppa den fasta växelkursen. Och när alla blev glada för att slippa den här marginalräntan på 500% som ändå inte påverkar bankernas långivning, men det hade inte folk fattat. Men bankerna höjde i alla fall för att, så att säga, spela med i kulissen. Mm. Hur mycket fanns det bakom i påtryckningen egentligen? Och det är kanske bra att veta det. Om man ska kunna lägga det här pusslet vidare till varför saker och ting har utvecklats som de har gjort. Och det kan ju vara bra att veta var man har varit om man vill veta var man befinner sig. Så man inte tror man står någon annanstans. Inte minst om man ska gå vidare framåt. Och tror man är på väg åt till ett ställe då. Utifrån en given bäring, så är man liksom inte det. För man utgår ifrån en helt annan ställe än vad man befinner sig på. Det blir liksom fel. Det är viktigt att komma ihåg det här. Helt enkelt. Ja, det var lite mässande kan man tycka. I Libanon så brinner det och exploderar som sig bör. Det är eldfängt i tiden. Vi har ju sagt att den tiden skulle komma, och den är ju här. Det har ni ingen missat här. Och ja, det dör 20 personer. Och Libanon är ju vad det är i de här sammanhangen. Där har det funnits massa olika, ja, glada business helt enkelt. Glada business. Så. Men det måste ju vara lite, så att säga, slut med den delen nu. Och vi får nästan anta att ja, Hisbollah har nog en hel del att stå i helt enkelt. Hassan Nasrallah har väl inte världens lättaste tillvaro just nu när omfattningen av korruptionen kommer i ljuset av verkligheten. Det är väl en hel del, så att säga, opinionsbildning som går tungt. Och så måste det naturligtvis vara, lika väl som att han var tvungen att hålla käften hela resan framåt. Men att han har planerat för den här utvecklingen i samband med andra, det är helt uppenbart. Och Hassan Nasrallah är ju en rätt så framträdande figur i muslimska sammanhang. Och det finns ett antal sådana här figurer nu som, så att säga, kommer axla mantlar för att, så att säga, leda en sekularisering. Fast det kommer man ju inte säga naturligtvis. Men det ingår ju då även då talibaner och annat i det här. Och, så att säga, för all del de turkisktalande folken ner längs den ryska gränsen då, randstaterna där. Det är också helt klart. Och Moskva och Minsk, de är klara för att expandera de, så att säga, det ekonomiska och integrationssamarbetena. Och ja, vad är det handlar om egentligen i den delen? Då har man då, så att säga, fördjupningen av integrationen mellan de två länderna inte på något sätt påverkar deras suveränitet alltså. Och det är man noga med att poängtera i de här sammanhangen. Och ja, de vill ju vara oberoende i det här, och de har haft möten om de här frågorna nu, och de har, så att säga, klarat ut att man har gemensamma ställningstagande angående vaccination, alltså det här frågan om då hur de här vaccinen ska hanteras och hur
covid-19 i största allmänhet ska hanteras då kanske. Och i coronavirus-sammanhang då. Och användning av nationella betalningssystem i de två länderna. Och det kan man ju tycka att det är ju värt att så att säga. Det är väl bra att Vitryssland får stöd. Det måste det ju vara då. Men det kanske inte Ann Linde tycker så mycket att det är så bra alltså. Och naturligtvis så diskuterar man då även frågor mellan teleoperatörer som en del av processen att avbryta roaming mellan Vitryssland och Ryssland. Och man diskuterar också interaktionen inom digital dokumenthantering och mikroelektronik och andra områden. Det skulle man kunna säga är sådana områden som inte till någon liten del handlar om Investor i den regionen och i sammanhang som berör de här två länderna. Det ska man också tänka på nu. Det där är ingen slump i tiden alls. Jaha, och talibanerna klev alltså in i presidentpalatset efter att den forne presidenten lämnade Afghanistan och ja, vad ska vi säga? Det är väl, ja, Saudiarabien har evakuerat alla medlemmar i diplomatkåren i Kabul, säger nyhetsbyrån SPA. Och ja, de har kommit hem och man får väl i någon mån tänka sig så här då att det har ju funnits en hel del finansiering genom åren. Så, från Saudiarabien i de här sammanhangen. Såklart. Men då är det ju precis som Mohammed bin Salman säger. Visst, det finns Saudiarabier som har varit med och lagt sig i 9-11 och blandat sig där. Det är ingen diskussion. De sitter inlåsta. De har vi koll på vilka det är. Så. Eller de har vi kontroll på. Ja, men så är det ju. Så är det. Och att man inte har frihetsberövare kan ju bero på, ja, det kanske är så att de kan visa vägen till fler. För det här är ingenting som är planerat på en kvart över en höft. Så är det inte. Det här har planerats sedan lång, lång tid tillbaka. Så är det. Ja, vi har saudiska pengar. De gör inget gott här i Sverige enligt Göteborgs-Posten. Och det kan man ju tycka är ju lite sådär speciellt, men man kan väl vara lite mera frank i det sammanhanget och säga så här att skulle det kanske inte se dumt ut om Investor direkt finansierade då de här moskébyggen och annat som håller på och sprider sunnitsekteristisk extremism här i Sverige. Det skulle kanske se lite tokigt ut. Så. Och om vi återkopplar då till när man börjar komma i en situation där man i Göteborgs-Posten, som vi har just pratat om, Göteborg alltså, med antingen det är båtjäveln som smugglar knark eller ja, firar att vi var ett jättebra land så vi egentligen inte alls var något bra land som höll på som fan åt fel håll med allting, eller om det är korruptionen som sitter i väggarna i kommunhuset eller vad det nu är för någonting i de här sammanhangen. Och när man i Göteborgs-Posten är tvungen att börja skriva så här, saudiska pengar gör inget gott här i Sverige. Och Sverige bör göra som Danmark, strypa den utländska finansieringen av de här moskébyggen. Och, alltså, och så tänker man sen då, men i väster är det inget problem, alltså de här globalisterna, de är verkligen inget problem. De har visserligen ett bolag, Saudi Ericsson liksom. Det heter nästan lite grann som det svenska bolaget, men ah ja, okej, det kanske inte har med Sverige att göra då. Eller Investor att göra. Nej. Och några vapen har vi aldrig sålt. Nej. Hej, hej. Jaha. Men så tänker man då så, men om man tänker Jimmy Åkesson då, i de här sammanhangen. Vad är hans roll i det här? Vet han inte det här? Han har missat allt det här. Alltihop. Han gör alla sina bedömningar utan att ta hänsyn till det här i grunden. Som ändå utgör grunden för allting, det som vidare sker. Jag menar, utan Ericsson i Saudi till exempel, så var ju inte det här någon fråga. Alltså vi har inte primgubben där på det sättet. Annars. Och ja, det är bara så.
Det finns inget annat. Det här är en teater som är dirigerad och orkestrerad av Investor. Och ingenting annat. I alla väsentliga delar. Så är det bara. Och nu kan man väl säga, alltså, det är klart att alla fattar ju liksom att det skulle ju se jävligt tokigt ut om Investor direkt finansierar de här varianterna som pysslar med sunnisekteristisk extremism och terrorism då. Som man klassar om det som nu. Jaha. Ja. Men okej då. Men det är ingen som säger något ändå. Tusentals av falska covid-vaccinationskort från Kina har beslagtagits i år. Och ja, men som sagt, poströsterna i USA, de är inte alls tryckta i Kina, för de skulle aldrig göra på det viset. Mm-hmm. Ja, som sagt, inga poströster där inte. Nej. Jaha. Ja, den här drottningen Elisabeth där, alltså, hon har väl inget roligt tillvaro just nu, kan man tänka sig, och hon betalar prins Andrews räkningar för advokater i de här sammanhangen med de här stämningarna, och det kan man väl tycka är lite så där. Vad ska hon göra? Hon är hennes son trots allt, och den här sagan med familjen Coburg, Gotha, sedermera Windsor, och som marionetter då för de här globalisterna. Ja, den sagan håller ju på att gå in på allra, allra sista versen nu. Och jag vet inte vad man ska önska egentligen i den meningen. Man ska vara försiktig med vad man önskar här, för det kan slå in bara för den sakens skull. Så det ska man faktiskt tänka efter rätt noga på. Och Sverige, de tar hand om de här ISIS-kvinnornas, som återvändande ISIS-kvinnornas barn alltså. Och ja, det är ju lite udda, kan man väl tycka. Och det är väl i alla fall säkert så här, att om de här mammorna börjar sladdra för mycket i en eller annan riktning och omfattning, så lär de ju få klart för sig att det, utsikterna att komma i kontakt med barnet kommer inte öka med tiden, om vi säger som så. Det lär de få riktigt klart för sig. Och ja, vad ska man säga? Det är utländska medier som uppfattar det här och redovisar det här. Och det kan man ju tycka är som det är. Men i svenska medier så är det inte som det är. Jim Jordan, han är ju en kongressledamot i USA. Han sitter alltså i olika kommittéer och han ställer frågan: Amerika i kris, Afghanistan i kaos. Och varför är Joe Biden på semester? Ja, det kan man ju fråga sig vad det beror på. Och sista dygnen har väl inte varit någon vinnare direkt för den underlivsporslinska opinionen. Det kan man ju kanske lugnt påstå. Och det blir ju jättetydligt nu när svenska medier tvingas ut på nattgammal is och lutar, och Hakelius får låta, eller tvingas till att skriva och låta som han gör nu. Det är ju lite speciellt, får man helt enkelt uttrycka det som. Ja, det kan man ju tycka. Och det är i Kina har man då kommit på att nolltolerans mot spel som förvanskar historien på ett otillbörligt sätt. Ja, vi har det här med Göteborg, vi har med Stockholms by. Alltså, vi har ju en hel del nu, alltså, som kanske inte beskrivs en enda gång faktiskt, kanske inte till och med. Och ja, Kina börjar köra samma sak då, fast från sitt håll naturligtvis. Så. Och då skriker naturligtvis västerländska medier rakt ut att det här är någon form av censur då. Och ja, här i Sverige har vi ju ingen censur överhuvudtaget. Det är därför jag blev avstängd just på Facebook till exempel. Och sådär. Och ja, whatever liksom. Gotlandsfärjorna blev försenade efter kulingvarning. Och då kan man säga så här, när de börjar ta till den typen av
argument och retorik. Då vet vi ju i alla fall helt säkert att det här går inte så där jävla bra för den djupa staten. Det går rent ut sagt jävligt dåligt. Det finns inget annat. För det är inte så att de där båtarna, ja, de är sjötåliga alltså. De tappar inte bogvisir där också. Ja, men ni vet. Det är ju som det är. Ryssland säkerhetsrådet kommer ha nödinsatt möte i frågan om att evakuera sin ambassad i Kabul. Och ja, de planerar inte att evakuera sin ambassad. Alltså, det tänkte de inte göra, för talibanerna har garanterat säkerhet för landet i verksamhet. Landets verksamhet i landet, och det blir ju inte så att säga mindre tydligt av då att man faktiskt från kinesisk sida haft delegationer med talibaner i Kina för att diskutera det här. Och man kan säga så här, frånvaron av interventioner gör ju i alla fall från saudisk sida tidigare, det gör ju liksom att det är någon dimension i det här som uppenbarligen inte är som den borde vara. Om så att säga de här historierna ska hålla sträck på verkligheten. Det är uppenbart. Så vi kan väl i alla fall säga att Mohammed bin Salman, han är inblandad i det här på något vis också. Det är han. Och vi minns ju faktiskt hur han och Vladimir Putin gjorde den här high five-grejen, va? Vi minns hur han och Donald Trump satt och flina och pratade om ja, rikedomarna som Mohammed bin Salman hade och så vidare. Mm. Ja, ja. Det är speciellt, det får man säga. Jaha, Goldman Sachs hyr en ex-MI6-chef för att ja, avslöja att underrättelsetjänsterna och bankerna sitter rätt hårt ihop. Nej, det var det inte liksom. Men i alla fall, det blir ju så. Konsekvensen så blir ju då att, ja, det verkar inte så seriöst precis kanske. Att de här underrättelsetjänstgubbarna ska knalla, ja, så vidare, så där det. Då är det nästan som man säger att de jobbar ju en viss för det här, ja, militärindustriella komplexet och bankerna och underrättelsetjänsterna. Så det är den djupa staten nog räknat då. Verkar lite så. Men nu är det ju som Kent Werner säger, så finns ju inte sånt där annat än i vanföreställningsvärlden hos konspirationsdårar i allmänhet och kanske hos mig i synnerhet då. Jaha, vi kan väl, ja, så att säga, det verkar bråttom att plocka hem personal för svenskt vidkommande i alla fall, och människor är vettskrämda och ja, inte ens spänn ska gå till talibanerna, säger då Ann Linde, som vanligt kommer, ja, med den tacksamma uppgiften att ja, göra bort sig själv helt enkelt. Det är ju inget annat. Och vi undrar väl blygt då kanske i det sammanhanget, är det så att talibanerna inte går att muta? Och faktiskt, det är ju det, en av de grejerna som gör att folk tycker om talibanerna. Så därför, de har ju liksom samma straffskala på. Och där är det ju som så att all den stunden någon talibangubbe torskar, det vill säga, för muter då, sådär, och det börjar sprida sig, då kommer ju den trovärdigheten med den där rörelsen falla, och då kommer folk agera, och då har de inte en chans. De är inte så många, och det här med sharia är inte så gammalt där egentligen. Tolken bränner dokument, de ser oss som förrädare då. Den afghanska tolken Amir jobbade i Sverige för 10 år sedan, nu sitter han i skiten. Och ja, vad ska vi säga? Ja, den där verksamheten där nere har varit vad den har varit. De här tolkarna har gjort vad de har gjort. Mm. De här dokumenten innehåller en massa saker, uppenbarligen då. Mm. Information alltså. Vad kan det vara för information då, tro? Kan det vara om narkotika? Kan det vara om celler? Kan det vara om dubbelagenter, trippelagenter och så vidare i det här? Kan det vara det? Ja, det kan det vara faktiskt. Talibanerna är rikare och farligare än någonsin.
Och Aftonbladets Wolfgang Hansson beskriver söndagen som den svartaste dagen sedan terrordåden 11 september. Tragedin är enorm för Afghanistans folk som fått stå ut årtionden av krig och vanstyre bara för att se talibanernas skräckvälde återvända. Ja, Wolfgang är ju vad han är och det verkar ju lite eljest att han kliver i här nu, men han är tvungen och naturligtvis, det är inte så att Aftonbladet ska leva kvar som någon arbetsgivare av den här typen av journalister i alla fall, det är helt säkert. Det är alldeles jävla glasklart och därför får Wolfgang göra som han gör. Och det mest trovärdiga i det här, eller det mer trovärdiga i det här, det är ju någonstans att det kommer ju bli en sekularisering, men man måste i det här läget hålla kulissen av den här sunnisekteristiska extremismen vid liv för att det här ska gå hem med någon politisk trovärdighet i de breda leden då. Och ja, det här skräckväldet eller narkotikahandeln eller vilket man nu föredrar av de här onda tingen, det är väl kanske hugget som stucket i så fall, men meningen är nu inte att det ska bli på det viset. Det ska bli fred. Det ska det bli. Och för all del är det så att det finns en oerhört stor infiltration av den djupa staten i det här. Ja, då kanske det behövs lite talibanskt styr för att komma till rätta med den helt enkelt. Det kan ju vara så faktiskt. Det kan ju vara så för att så att säga kunna se om sitt eget hus innan man lättar på restriktionerna. Det kan nog vara bra att gå den vägen också. Afghansk regeringstopp fick föräldrapenning från Sverige. Det är ju fantastiskt naturligtvis. Och däremot kan man tycka att det är lite, ja, i det sammanhanget, det tror väl fan det. Man får ju vara liksom barnsligt naiv om man inte fattar det här. Men ur det större perspektivet så är det ju bara liksom vad som händer. Det blir ju så. Ja, men det är inte det som är den stora frågan i det här. Absolut inte. Ja, och världspolisen saknas först när helikopterna lyfter, ledare i Expressen. De otaliga miljarder som har lagts på att träna och beväpna regeringsstyrkorna visar sig inte vara värt någonting. Talibanerna har tvärtom kunnat ta över många av de hamvis och mörkersikten som amerikanerna lämnade efter sig. Inte sällan helt utan strid. Ja, det är ju som det är nu. Och det får man faktiskt fundera på hur det kommer sig alltså. Är det bara tur liksom? Är den här analysen som kommer i våra tidningar, är det liksom, har den bra bäring på verkligheten? Är det så? Eller finns det fler perspektiv på det här? Som kanske istället utgår från att det finns andra intressen inblandade i det här. Som inte vill visa sig öppet. Kan det vara så? Ja, en förutsättning för den här typen av verksamhet ska gå i land, det är ju så att säga att man undanhåller information hela tiden. Så? Vad måste det vara? Det kan inte vara någonting annat, nej. Så. Jaha, det är ju tråkig historia när man då, ja, så att säga, de som ifrågasätter 2020 års val emot covid, ja, de här åtgärderna och så vidare. Och så, då är det är liksom Department of Homeland Security tycker då att det är liksom lite terror alert nu, alltså terrorvarning på dem. Och med det så kan man väl säga att ja, DHS då kanske gör klart att det är ju halva den amerikanska befolkningen och det kan man ju tycka är rätt många att hålla reda på. Och det blir ju opraktiskt då att låsa in dem då, faktiskt. Till och med en, ja, svensk förstår att det där kanske inte blir så bra. Den optiken är glasklar. Vi har föreläsningsturné här om någon vecka och ja, det är fullbokat på de fem första och i alla fall, jag vet inte hur det ser ut nere i Malmö, men de andra är fullbokade, men den i Skövde har tydligen bytt lokal då
Det blev en för liten lokal det där med 50 personer, så de byter lokal, så där lär det finnas platser kvar då. Nu vet jag inte hur stor den lokalen är, men i alla fall är den inte full. Så mycket vet jag, eller har förstått i alla fall. Ja, och Jeffrey Epsteins anställde kommer att vittna mot prins Andrew, som vi sa tidigare. Och det är ju lite sådär kanske, lite tjurigt om man håller på med telefonerna. Håller på med avlyssning och sånt då naturligtvis, för det är han som har installerat det där, så det vet ju han om. Och det innebär ju att det finns en massa material i de här sammanhangen. Det gör ju det, som vi har sagt tidigare. Och ja, i vietnamesisk affärsman som är arresterad för, eller frihetsberövad då, för att ha skrivit ut hundratals sådana här falska covid-testcertifikat. Och där kommer vi ju återigen tillbaka till det här PCR-testets validitet. Alltså är det giltigt egentligen? Är det inte ett falskt brottsätt? Det visar precis vad man påstår att det visar verkligen. Mm. Och de som ägnar sig åt rättsliga påföljder för de här som gör egna sådana där, som inte heller visar någonting som man påstår att de visar, de är däremot värd att lagföra. Ja, ja, ja. Det får vi väl se. Och ja, den här försvunne presidenten, han hävdar då här nu att han har förhindrat då värsta slakten i Kabul. Och jag vet inte, ja, det blir svårt med muta och kör helt enkelt nu. Det är så att säga färdigt, och att de inte ska ha en spänn, det kan vi nog ta Ann Linde på orden, för att det finns ingen som vill ta emot de här jävla äckliga mutpengarna längre. För nu står de inför vad det egentligen innebär att hålla på det viset. Och ja, trevligt och bra helt enkelt. Varför? Ja, ja, skulle man säga så här då. Det är lite sådär, ja, Tyskland är ju svårt alltså. Det har ju haft en rätt så säregen historia, och man får väl nästan säga att de här EU-länderna som ja ska då kliva upp eller ställa in sig på att betala för ytterligare fattiga länder som Ukraina och så vidare, de kommer inte tycka det är något jättebra alltså, det är helt säkert. Helt säkert är det så. Och varför gör man från tysk sida så när man säger då att Det måste bli så, vi måste ju liksom ha in de här och så vidare. Det gör man faktiskt bara för att EU ska splittras. Så är det också. Det är långt framme på det här nu. Ja, och i Indien så har vi ett Sverige, höll jag på att säga, men i Sverige har vi ett Indien. Och i det riktiga Indien då så är en enorm infrastruktursatsning på gång, och det är väl så att den här kärnkraften som finns i annan tappning idag än tidigare kommer att spela en rätt så stor roll i de här sammanhangen. Och det i sin tur innebär ju att man kan inte ha ett globalistföretag som så att säga sitter på sån stor del av kontrollen, som kontrollandel. Det kan liksom inte ligga i någon annans fången landet i fråga. Det kan inte vara så, för då är ju som allt vad som demokrati och såna grejer heter, det är borta. Det finns helt enkelt inte. Ja, det är många saker som händer, och vi minns ju det här från 2020 att JP Morgan och några andra sådana toppbanker har flyttat triljoner i svarta pengar för oligarker och kriminella nätverk. Och det är värt att komma ihåg nu här vad som egentligen finns bakom kulisserna som måste komma fram. Och som rullades upp i fråga om det här med Danske Bank och Swedbank och SEB och Ericsson och det här. Det är sånt som kommer fram nu i samband med vad Jersin Impero säger. De här grejerna kommer också upp. Och det kommer de här grejerna också komma upp i det här. Och det kommer att visa sig att det var inte så mycket med någonting som var vad vi trodde egentligen. Och då kommer megamarionetten Soros upp i ljusa verkligheten och anklagar den kinesiska presidenten för
att ha gjort sig själv till diktator. Och ja, den här fina filantropiska människan då anklagar då Xi för att förstöra den politiska framtiden för de mest viktigaste och mest ambitiösa människorna i eliten i Kina då. Och han kallar då den kinesiska ledaren för extremt svag och nu möjligtvis sårbar person. Och jag är inte säker på att George Soros ska vara med så mycket längre i det här. Det känns som att hans, så att säga, tid i ljuset har gått till ända faktiskt. Ja, vad ska vi säga vidare? Det är massor med saker som händer. Det är på miljöfronten eller så kan man nu konstatera i Omni att man gör en studie då som att plastkemikalier och bisfenol och så vidare där, det stör även vuxna hjärnor, och vän av ordning är ju lite lagd åt det hållet här i alla fall undertecknad, så det är väl kanske så att man ha tänkt på det. Jag menar, det är ju trots allt så, lägger man så mycket energi på att skola oss, eller vad vi ska kalla det för, mentalträna oss. Och så mycket på språkvård och så mycket på propaganda och så vidare. Skulle man missa en sån grej som miljöeffekter på våra... Nej, det gör man inte naturligtvis. Det kan ni bara glömma. Det händer inte helt enkelt. Ja, vidare så är det väl någonstans en fråga om vad folk kommer att acceptera av allt det här. Det är ju inte bara liksom att svälja saklöst heller. Folk har ju sina känslogrunder och värdering. Messenger får i alla fall end-to-end kryptering på Facebook, säger man då. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och Facebook kommer att finnas kvar, som vi har sagt. Det skulle bli mycket förvånande om det blev på något annat vis då. Men så att säga ledningsfunktion och så vidare, allt sånt där, det kommer att bli någonting helt annorlunda. Och det ska man nog minnas nu, för och då ska man kanske inte vara så jävla gnällig över att man blir avstängd. Den här gången kanske det var så att vi inte skulle prata så mycket om det här med Gina Haspel och vad som har förevarit tidigare. Men man kan ju titta på den här Netflix-serien, det kan jag ju säga i alla fall. Så behöver man ju inte chatta så mycket om det. Men det här spelet som pågår bakom, informationsspelet alltså. Det är ju liksom viktigt hur man, så att säga, dubbelagenter och trippelagenter och så vidare. Lager på lager på lager. Hela tiden. Och vad egentligen är som sker vid en sån här urdragning. Man kan liksom inte bara lämna. Vad är det som ska skyddas? Vad måste förstöras? Vad måste hända? Och när det smäller i de här, till exempel ambassaden och så vidare. Då kan man ju vara rätt säker på att, ungefär som jag sa med de här bilarna. Det finns ju i militära fordon, speciellt militära fordon eller farkoster. Då, när det handlar om, så att säga, upp, ja, till och med från eller taktisk nivå, så kan man ju säga så att då är det ju inte alldeles ovanligt med en destruktionsanläggning just för att den inte ska falla i händerna på fienden. Och man kan säga så här att kassaskåp eller sådana anläggningar som inhyser information om underrättelsetjänstkollektivets verksamhet, där kan vi säga att det finns inga sådana utan självdestruktionsanläggning. Inte en enda. Så. Det är helt säkert. Och det är väl så att någonstans har det här läckt från insidan. Så är det ju också. Annars går det inte att få till det här. Du måste infiltrera korruptionen helt enkelt. Det är så det måste gå. Jaha, amerikanska mjukvaruleverantören Business Efficiency då, Solutions, har lämnat in en stämning med Huawei där man anklagar den kinesiska telekomjätten för att stulit affärshemligheter och för att tvinga företag att installera en bakdörr i nätverk i det pakistanska
i den pakistanska staden Lahore. Och det rapporterar Wall Street då. Och ja, vad ska vi säga? Det blir ju gnälligt där då, då. Och Huawei säger i en kommentar till Wall Street Journal att det finns inte några bevis för att man skulle ha installerat bakdörrar i sina produkter. Och det är väl en liten detalj i det här som man kanske ska börja tänka på nu. Man har ju sagt det hela tiden alltså. Men man har ju ändå aldrig belagt det, utan det är ju de här underrättelsetjänsterna som har sagt det här. Och det kan man ju inte kanske ta som hugget i sten med avseende på vad de har visat upp för rekord på senare tid i olika sammanhang. Det går ju inte. De kan ju ha ljugit även om det här alltså. Det skulle ju kunna vara så i vart fall. Och jaha, det är ja, många danska kvar i Afghanistan, och det är ju en trist historia, men ja, det är väl inte så att det här sker utan planering, så det kommer att gå bra. Sen om det är så att de här danskarna är kvar av sådana skäl som ja, är rätt så tvivelaktiga, då är det ju så. Och då kanske inte det blir så roligt för dem, faktiskt. Och i Sverige tycker då lärarfacket att barn från 12 ska vaccineras. Det är fint om vi har ett politiskt faktiskt lärarfack. Och ungefär som Åsa Lindeborg skrev från början av det här myset. Det är vad det är nu helt enkelt. De här organisationerna och strukturerna, de fyller den roll de fyller. Och det är ingen roll som gynnar det svenska samhället. Eller samhället. Inget samhälle alls faktiskt. Ja, det är bara för jävla berst helt enkelt. Och det kan ju folk faktiskt försöka tänka lite på. I sammanhanget med underlivsporslinet så kan vi konstatera att det finns en deprimerande bild på när han sitter i ett stort rum då vid ett konferensbord och framför en bildskärm, och där finns det lite olika varianter då. Då är det två CIA-agenter då som blir röjda i samband med det här, och dessutom finns det en bild med en skylt på, eller ja, i ovankanten som står JFK på. Det där verkar ju närmast ohemult konstigt, men vi får väl ta det för vad det är så här långt och får väl se. Det är som sagt inga stora grejer som händer nu, bara det att USA drog sig tillbaka ur Afghanistan och talibanerna förklarar kriget slut. Det är ju inte så mycket den här dagen. Det kanske händer något mer imorgon. Vi får väl se då. Och ja, vad ska vi säga? De tycker att de är segrare då, en litet inlägg på Facebook. Och det, ja, det var väl då kriget mot terrorismen den vägen i alla fall. Och brittiska försvarsministern Ben Wallace har sagt att talibanerna har kontroll över Afghanistan och att brittiska trupper inte kommer tillbaka dit. Det säger väl någonting kanske också då, men på avdelningen små händelser som inte spelar någon roll. Och Ann Linde säger att talibanerna ska inte få en spänn. Och vi har inte riktigt klart för oss varför talibanerna skulle få en spänn. Men det kanske Ann Linde vill tala om eller berätta för oss så vi förstår det. Ja, vi vet ju inte helt enkelt. Det är ju lite speciellt, det får vi ju säga. Till syvende och sist, alltså med den här Linde och hennes görande eller låtande. Och jag vet inte om vi egentligen behöver säga så mycket mer idag, men vi kan väl säga att Alphabet då, de som ligger bakom andra internetjättarna och Facebook, planerar ny undervattenskabel enligt, och det kan väl mycket väl vara så, och det kan väl vara en bra grej, men det ligger ju samtidigt då inom ramen för att de här två bolagen då, som vi sa tidigare, inte kommer finnas kvar i sin nuvarande form och tappning när det gäller ledningsfunktioner, intressen, ägarintressen och styrning och så vidare. Det kommer att bli något helt annat. Och det kan man ju faktiskt tänka sig inte ligger allt för långt bort i framtiden, helt enkelt. Ja, vi har en massa olika händelser hela tiden, de går i varandra, och Malaysias regering faller och premiärministern avgår. Och det är ju inte heller någon sån där jätteliten pryl just nu. Så ja, men Sverige, de står där vi står, och det är alla andras fel och det är alla andra som är dumma. Visserligen skriver nu Akelius och Lindeborg att vi är lite själva dumma också sådär och så kanske. Men den svenska befolkningen, den tuggar.
Men den tuggar jävligt mycket mindre nu, för det är mest skit de får i munnen. Och ja, som sagt, korruptionen i Göteborg måste rensas ut. Kom igen nu. Det här är vad det är. Och det går inte att missa. Och ni ska ha det jävla största av tack för att ni är med. Och det kommer att bli bättre än vad vi någonsin har upplevt tillvaron våra tidigare. Det kommer att bli. Men det är en väg dit. Vi har lite att ta i först. Inte minst oss själva och vår egen självbild. Våra så högt älskade känslogrunderna och värderingar som hela tiden spelar oss ett spratt. Det är viktigt nu. Så tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer med på den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och med det så, ja, vi får väl hoppas det händer något rejält så vi får ta ett par extra mysar nu. Nu har jag lite mer tid när inte jag behöver uppdatera Facebook på samma sätt. Det är så lite ofrivilligt. Men i alla fall, det är så det är nu och det kan ju finnas tankar med det. Faktiskt, men sätt er in lite i det här med varför de här, det är så problem hela tiden med att det ska finnas kvar och det är för att skydda urdragningen då. Men vad är urdragningen och vad är det som dras ur? Om de egna leden är fullt av någonting annat än man tror och det finns kvar på platsen en massa ilskna mutade afghaner som inte vill bli av med sina pengar i det här. Mm. Ja, du är lite kivig. Lite kivigt, lite mer komplicerat. Ja, men det kommer att bli en hel del den här veckan. Var så säkra på det. Och med det säger vi tack för den här måndagen. Och önskar er en trevlig måndagskväll. Och så hörs vi senast, har syns senast på onsdag. Okej, trevlig måndag då.